men de firar, eller har det här för att de firar 40 år. Och ja, jag bor i Flen helt enkelt. Jag har bott här hela mitt liv. Jag vet inte vad man ska säga, men det är väl kul att det är något annorlunda. Lindvall heter jag, är chef för Sörmlands museum och landsantikvarie här i länet, och det är jättekul att vara i Flen och få vara med och inviga ännu en utomhusutställning som är en av länsmuseets egenheter. Vi gillar att ställa ut människor. Den där mannen har jag åkt med när jag var liten, när han körde häst. Och han körde maskiner då till Elmo, som var en stor industri här i Flen. Vilken fantastisk utställning över alla era kamrater här i Flen, både förtida och nutida. Mycket trevligt initiativ tycker jag. Och här har vi violen ifrån Flen. Jättesöt. En gång när du var ganska ung och jobbade i bokhandeln här, så var du ute och åkte tåg. Vad hände då? Då träffade jag en ung kille, militärklädd. Det var på tåget mellan Uppsala och Stockholm. Och vad hände sen? Ja, sen efter några år kom det ju en bok som hette Samling vid pumpen. Och där stod den där visan vi gjorde för Flen. Och du insåg att det var dig det handlade om? Ja, gjorde jag. Och den unge mannen var alltså Ulf Peder Olrog. Och du blev violen från Flen? Ja. Och det är du som har fått ge namn åt det här torget. Och där står det violen också. Hur känns det? Det är hedrande. Så har vi Felicia här också. Du är en av världens starkaste. Ja, i december nu så kom jag tvåa på VM. Så nästan starkast. Nu är det invigning genom bandknytning istället för bandklippning. Black Queen!